Ja men tjenare! Välkomna tillbaka till BSB Hornbro. Idag är det den 7 december och det är dags för mitt bidrag i denna kalender. Så det här är ju lite speciellt. Jag vet inte, jag ska väl... Ja, jag kommer sätta ett form av betyg i alla fall på den här och så får vi väl se då. Den här ölen, det är... Jag skulle vilja säga att det är delvis sponsrat bidrag. Det är så här att det här kittet, eller den här ölen, den finns att köpa som kit på Brewgoat. Så när jag var ner till Micke och grabbarna på Brewgoat, då ja, jag fick ju med mig lite grejer därifrån. Så vi kan väl säga att det är delvis sponsrat ifrån dem då. Så då har jag bryggt den. Och... Kittet som finns där på Brewgoat är den är SPM Neipa. Men däremot så har jag valt att kalla den för juleljus. Bara för att vi är lite närmare jul då. Så här ser min etikett ut. Så att, och det här är en New England IPA på 7,1%. Receptet liggandes här. Den ska ha ett IBU på 29 och planen var att den skulle hamna runt mellan 7 och 7,5%. Men min hamnade på 7,1. Så vi tar fram ett för stilen avsett glas som jag tycker. Ett sånt där spiegelad glas. Men vi tar väl och knäcker flaskan på den här så kollar vi. Utåt och så häller vi upp. Så. Vi får ta kameran. Så får vi se. Ja. För er så är den ju lite mörkare, men den här är ja, den är ganska gul så att säga. Så. Vi tar och, som sagt, vi tar och kikar på den då. Gul, precis enligt stilen. Doft. Också lite grann utav den här kattkiss-doften som jag beskrev i den förra nejpan som vi drack, den femte. Men det är precis som det ska vara. Det är ju humlesorten som avgör den doften. Men vi tar och smakar. Mm. Alldeles lagom bäska. Den är inte allt för bäsk. Just den här stilen ska ju inte helst vara jättebäsk. Det är vad jag tycker i alla fall. Och jag tror det är fler än fler som håller med mig i det här fallet. Den här har en, om man jämför med Davids nejpa som var i lucka 5 då, så den här har lite längre eftersmak så att säga, så smaken ligger kvar lite längre i alla fall i min mun då. Jag är faktiskt ganska nöjd med den. Jag stod länge i valet och kvalet om jag skulle köra den eller om jag skulle göra den egen. Men jag tyckte liksom att nej, det passar bra att ta det här kittet ifrån Brewgoat och brygga det då. För det här är bryggt på mitt lilla bryggverk. Så att, ja, så är det med det. Jag vet inte om det är så mycket mer jag behöver egentligen tillägga. Jo, jag kan väl säga ett betyg då. Egentligen är jag väl... inte rätt person att bedöma min egen öl, men jag tycker väl att den här håller bra klass helt enkelt. Och jag skulle vilja sätta en jävla 4, då är det liksom inget överdrivet om man säger så. Sen är det folk som tycker att den är värd mer eller mindre, så ja, då är det väl så då. Men i alla fall, det här var mitt bidrag i
denna kalender. Och ja, med det sagt så får jag väl tacka för idag och så ses vi i morgon onsdag. Ni får ha det så gött. Hej!